God morgon på er. Äntligen så har jag löst problemet och jag känner mig taggad igen på YouTube. Alltså herregud. Herregud vad det har varit krångel. Men sak samma, nu är det löst i alla fall. Nu så har jag sett och redigerat. Så nu ska jag försöka få upp den på YouTube. Och sen så ska jag börja redigera en ny video. Barnen sover. Tommy var här på förmiddagen. På eftermiddagen ska jag åka till min pappa för de har köpt en kattunge. Så att vi ska åka och kolla på den. Så det är det som är planen idag. Så att medan den där håller på att överför så tänkte jag gå och sminka mig lite. Vaknat. God morgon. Vi håller på att värma lite mat. Köttbullar i så här fryslåda än. För att jag vill verkligen inte laga mat här just nu. Så äcklad så det finns inte. Men nu blir maten klar så att vi ska sätta oss och äta. Och sen så åker vi till morfar. Ja. Nu så ska vi ta och åka. Vi är precis klara. Har packat klart. Och allting sånt, så nu åker vi till morfar. Hello! Mamma kommer. Lasta in väskan bara. Så. Aj. Nej. Aj, jävla ont det där gjorde. Nu åker vi. Aj, säger mamma ja. Nu åker vi. Ja. Hej kissen. Var försiktig, var försiktig. Kolla där. Vad gör du då? Ja. Jag vill inte lite. Är det katten eller? Jag kissar katten. Miau! Hej på dig. Anna. Oh, men vad liten du är. Anna, du är där. Hej. Jag sätter mig aldrig. Klockan är 7:15. Jag har gjort pizza. Så att jag ska äta det nu. Barnen somnade ganska sent idag. Noah somnade ganska sent. Typ 8. Så att jag ska bara äta upp det här nu. Sen kommer mormor med min Emma Ljungavagn. Och sen ska jag berätta planerna för imorgon. Alltså jag är så taggad. Så att, men jag måste äta nu. Stanna på mig att äta. För att jag är ashungrig. Så berättar jag mer sen. God morgon på er. Barnen kaosade ut igår kväll. Så att vi somnade vid typ 2 kanske. Precis när jag skulle liksom börja packa och liksom börja prata med er om vad vi ska göra idag så bara vaknade alla. Alltså alla. Så först vaknade Nelly och bara skrek och skulle inte, absolut inte somna om. Hon ville inte ha nappen, hon ville inte ha välling, hon ville inte ha någonting verkligen. Så jag bara, kul. Och sen så kom det en bil och körde utanför och då blev Noah livrädd. Så han vaknade också och sen då så bara, nej. Alltså Nelly ville verkligen inte somna om. Så det gick inte alls så bra. Och jag hade ju egentligen behövt sova idag kan jag säga. Men Noah vaknade 5:50. Och då säger jag till henne, vi går ut på soffan på en gång så Nelly kan sova liksom. Då får vi vara jättetysta nu. Han bara satt och skrek i sängen så att hon vaknade. Jag bara, åh. Jag bara, jag orkar inte. Jag gör inte det.
Herregud, det var verkligen, ja, vilken morgon i alla fall. Klockan är kanske 6:30 nu. Jag har precis duschat. Men det som, ja, mobilen kanske ni stör er på. Men hon måste ha lite ljud om jag ska kunna få, ja, duscha och allting. Hon sitter här i sin stol då och kollar lite på Bullybumpa. Och så fick hon en majskrok och lite sånt. Men ni har ju redan... Det vi ska göra idag, och idag är det faktiskt min födelsedag, men jag orkar liksom inte fira den idag. Men jag fyller ju faktiskt år. 22 år blir jag idag, herregud. Åldersnog är jag. Men jag är så trött på kalas. Så att jag tänkte liksom inte fira någonting, utan jag fick en idé om att jag ville göra någonting liksom. Och sen kom jag på att Noah tyckte att det var så himla kul med ja, men Bamse och åka i massa karuseller och så. Så att jag och Noah ska åka till Gröna Lund idag. Själva. Bara han och jag. Fan, riktigt mysdag med bara Noah. Alltså jag är ju så taggad. Jag är verkligen så himla taggad på det här. Och bara liksom få vara med honom. Och bara få mysa. Och sen kommer Tommy och har Nelly. Så jag är ju så himla taggad på det här. Och bara få vara med min lilla prins. Det ska bli jättekul. Och sen när jag berättade för honom nu när vi vaknade att han och jag skulle åka iväg själva, han bara ja, blev jätteglad. Så att det är bara lite smink som fattas nu. Och sen så ska vi gå och äta lite frukost och så. Vi ska åka 8:00. Det är ju en bit att åka. Men jag tänker att Noah kan ju... Ja. Att Noah kan ju få sitta fram då i Nellys stol. Så han slipper sitta bak sen. Jättemysigt. Men då kommer det säkert bli bråk sen när Nelly ska med sen och hon ska sitta fram. Men ändå, det blir ju lättare när man ska åka till Stockholm liksom. Det tar ju sin lilla stund, så bråkar 8:00 och sen så är vi där. Ja, hej. Nu vill inte hon att jag pratar med mer, så att nu ska jag bara snabba mig och sminka mig lite. Och sen går vi och äter frukost och gör ordning och så packar det sista och sånt där. Nu så har jag börjat packat lite, så att vi ska ta med ett par långa byxor till Noah, blöja, våtservetter, en långärmad tröja, så tänkte jag att den skulle få t-shirt och shorts på sig och en tjock tröja nu på morgonen. Sen så ska vi packa med lite såna här kakor. Såna här hittar jag på Dollar Store, tror jag. Säkert gott. Lite färdkost också. Och sen lite vatten ska vi ha med också. Lite festis kanske. Någonting sånt bara. Och sen får det bli klänning för mig idag med sån här underbyxor som typ slutar vid knäna eller någonting. Astaggad, vi ska åka om typ en halvtimme. Jag försöker få Nelly att sova nu. Hon är svintrött. Så nu ska vi byta om från pyjamas till Noah också. Och sen sätta på ny blöja. Och sen så är det typ dags att åka då. Tjena, cooling! Fick du sitta fram idag? Ja. Här är mamma ditt dagar, ja. Ja, där sitter mamma och kör. Mm. Vad skulle vi åka nu då? Karuseller, ja. Mm. Nu ska mamma bara packa in vagnen så åker vi. Mm. Cooling. Mm. Fick ju hem den här vagnen. Min gamla Emma Ljunga vagn som jag hade hemma hos gammelmormor. Sen ska vi bara försöka packa in i bilen nu också. Se om man kommer ens ihåg det här. Så. Jo då. Nämen. Kolla vad smidig. Får du inte den här plats i bilen i frågan? Det där blev svinbra. Nu drar vi. Herregud. Ska vi åka där? Ja. Ja. Är du taggad? Ska vi ta ut vagnen? Ja. Gå på gärna kika! Ja, det kommer nog att skrika så. Ja. Ska vi åka första nu? Det ska bli kul. Välkomna till flygande elefanterna. Är ni redo? Är du redo? Då kör vi. Trycka. Oj, nej. Åh, jäklar du. Gud, vad snor jag dig. Åh, herregud. Nej. Gud, vad det gjorde. Nu flyger vi. Oj, vad högt Noah! Ser du? Hej, hej! Nu åker vi ner igen!
vattnet och båtarna. Var nyckelpigan rolig då? Ja, du såg lite rädd ut på bilden. Ja. Ska vi se vad vi ska åka nu då, Noah? Går vi runt här och kollar lite? Ser vi stora båtarna, får äta lite kaka. Åker vi kärlekstunneln nu? Vi åker båten. Nu kommer vi åka ner i vattnet snart. Är du beredd? Då får man sitta ner. Man får sitta ner hela tiden. Nu åker vi. Åh. Oj! Nej, men, oj! Vad mysigt. Ser du här kanske någon som bor? Kanske. Sen här då? Är det någon som står naken här? Små älvor. Vad mysigt. Har du pommes där, Noah? Där nere. Har du gott? Har du gott? Nej, mamma där. Oj, vad konstigt. Thank you.
Har du haft en mysig dag idag? Har det varit kul? Ja. Tack Noah, det var jättekul. Klockan är i alla fall 4 och vi ska ta oss hemåt nu. Så det bara börjar rulla. Han var helt slut nu. Bara försöka krångla oss ut här nu då. Vi har typ stått i kö i hur länge som helst, alltså i typ 40 minuter. För den ska kunna ta oss ut ifrån Djurgården. Alltså, Djurgården. Skitsamma, alltså jag är så jäkla trött. Jag har så ont i huvudet, klockan är 4:15. Det står att vi ska komma hem klockan 5:50. Så vi får väl se hur det här blir. Vi kom hem för länge sedan. Noah somnade ju i bilen. Han var supertrött när vi kom hem. Alltså jättetrött. Vi stannade åt lite donken, jag och Noah. Alltså vi köpte med oss, men han ville inte äta någonting. Så han bara skrek när vi kom hem för att han ville sitta i sin stol. För han fick ju sitta i Nellys stol i bilen. Jag bara, men vi ska inte åka någon mer bil nu. Liksom. Vi är hemma. Liksom. Så att han stod och skrek här i kanske 10 minuter. Och sen så blev det bra. Och han lugnade ner sig. Var supertrött. Nelly fick gå och lägga sig. Hon var supermysig när jag kom hem. Och så, gud vad jag saknade henne. Och sen så läste vi en bok. Och sen gick Noah och la sig och somnade på seriöst 5 minuter. Så himla trött var han. Fast han sov i bilen så sent på kvällen. Men Linus överraskade mig med fika. Han har köpt fika. Vaniljmunkar som jag älskar. Vad har du mer köpt då? Vaniljkola, som jag älskar. Så nu ska vi fika lite och kolla på Orange is the New Black. Och sen gjorde vi i ordning en pizza också.